insåg efter jag hade gjort mitt kaffe att jag har ingen frukost att äta. Och jag tänkte göra en så här lite finare frukost idag. Och njuta av morgonen. Men det gick inte riktigt. Vi behöver verkligen handla lite ikväll inför helgen. Och på tal om helg, så jävla skönt. Jag är taggad. Jag och Sebbe ska faktiskt försöka köpa virket till balkongen denna helgen. Så att det blir gjort. Men jag vet dock inte om jag kommer att kunna börja bygga. För ja, den senaste veckan har det varit 13 grader och regnat varje dag. Och om det fortsätter nästa vecka så kan jag inte riktigt påbörja det. För jag behöver måla och så här. Och då kan det inte regna. Jag behöver liksom göra det ute på balkongen. Men vi får hålla tummarna att det i alla fall inte regnar. Det behöver ju liksom inte vara varmt. Men regnet får gärna hålla sig borta. Gud vad den här torkade. Jag hinner ju inte blanda in den innan den har torkat in. Panik! Alltså jag är på så bra humör idag. Jag har bara så här allmänt känt mig så himla nöjd. Med livet. Jag tror mycket har att göra med att det är alltså sommar nu. Jag mår bättre när det är sommar liksom. Ni vet, det är ljust. Det är inte kallt hela jävla tiden. Vädret är bättre. Även fast det liksom så här är dåligt väder så är det ändå 1000 gånger bättre än liksom mörker och svinkallt väder. Och det känns som det bara så här går allmänt bra för mig just nu i livet. Och det är alltså... Alltså jag kan inte beskriva lyckan. Jag insåg det för några dagar sedan att det är typ, snart är det så här exakt ett år sedan som jag började att verkligen kunna ta mitt företag på allvar. Det var i typ samband efter att vi hade gift oss. Och det är snart ett år sedan som jag liksom hade möjligheten att... verkligen kunna lägga så här 100% på att komma på idéer och utföra. Och verkligen lägga ner tid på mina sociala medier. För innan dess så har mitt liv varit i full kaos. Och jag har mått skit. Och det har absolut inte varit en trevlig tid. Nu har jag gjort om min pensel till ögonskuggan. Vad är den? Jag är bara så glad nu liksom. Jag ser bara så många roliga planer tillsammans. Det känns verkligen som att vi så här har... Alltså vi har kommit fram till vad vi liksom så här tycker är viktigt i livet. Och vad vi vill göra. Och jag är bara så himla nöjd med var jag är just nu. Och det går mycket bättre för mitt företag. Och det känns alltså så här... Det har känts många gånger som att tiden jag har lagt ner inte har gett någonting. Men nu känns det verkligen som att tiden jag faktiskt har lagt ner har gett någonting. Alltså jag gör allt i fel ordning nu. Jag vet inte vad som händer här. Jag vet inte riktigt vad det är jag försöker säga. Men jag är bara jätteglad och så här verkligen lycklig över att det faktiskt blev bättre. Nej, varför gjorde jag så? Jag tänker att jag kanske kan så här lite fira när det är ett års jubileum. Skulle ni vilja se någon speciell video eller någonting som jag borde göra? Jag vet inte riktigt. Om det är någon av er som har en bra idé. Jag har inte det. Jag behöver hitta någonting att ha på mig. Och här är ju så himla fint nu. Kolla. Så himla... bra och organiserat. Jag fixar ju här i förra vloggen. Så kolla på den om ni inte har sett den. Nästa vecka så får vi vår nya soffa levererad. Och de ska även ta med vår gamla soffa. Så det måste finnas plats hela vägen från ytterdörren in här i vardagsrummet för att liksom enkelt kunna bära in den nya soffan och bära ut den gamla soffan. Så jag ska städa upp lite här i hallen. Thank you.
här spegeln ska jag sätta upp på denna väggen sen. Den här tapeten är typ det fulaste jag har sett i hela mitt liv. Så jag ska måla denna väggen så att den också är vit. Det är därför speglarna inte har åkt upp än. Men den här kan inte stå här. För här är ganska trångt och det är här de kommer behöva gå och liksom bära på saker. Så ja, det står i vägen. Så den här får stå någon annanstans så länge. Sen det här skåpet. Det här hade vi ju i badrummet innan. Men alltså det här får inte riktigt plats i vårt badrum nu. Där är inget bra ställe att ställa det på. Så vi har liksom ingen användning för det här. Så det här ska ju faktiskt ner i vårt förråd sen. Men som ni vet, vårt förråd är överfullt. Så jag kan liksom inte sätta ner det här förrän vi har tagit upp våra utemöbler. Här är ju en liten sån här hörna. Om jag kanske kan ställa det här. Åh, det får precis plats. Men det här funkar, för då är det liksom inte i vägen. Den här sladden behöver vi fixa på något sätt. Jag vet inte riktigt hur. Eller om vi så här drar ut sladdarna precis innan de ska komma och lägger dem åt sidan så de inte är i vägen. För att de, just nu ligger de ju liksom så här på hela golvet. Verkligen jätte i vägen. Vi ska ju köpa listor senare och sätta. Vi behöver dra den här typ upp på väggarna och upp i taket och sånt här. För att jag vill verkligen inte ha den så här på golvet. Det är, alltså, jag vet inte hur många gånger om dagen jag snubblar på de här jävla sladdarna. Så ni behöver inte oroa er. De ska upp i en kobbellist. Men det är ingenting vi har gjort än. Denna hade jag faktiskt tänkt att jag ska sätta i vårt soprum. Så att den får slängas. För vi har faktiskt ingen användning för den. Nu när det inte fanns plats i duschen för den. Och jag kan inte spara på allting. Alltså vissa grejer får fan ha gjort sitt. Mikron ska också ner i källaren. Där är en liten rolig historia här bakom de här. För några helger sedan så var jag och Sebbe hos mina föräldrar. Och jag hade satt de här, alltså så här, rakt framför dörren här. Alltså man kunde inte gå förbi dem utan att märka dem. För att vi skulle ta med dem i bilen. Jag har inte plats i de här. Och det är Hebbe från början. Och hon snackade typ om att hon hade användning för dem, så jag tänker jag ger tillbaka dem så kan hon använda dem. Både jag och Sebbe hoppar över dem, alltså så här, det är inte lätt att gå över två stycken som står så här. Alltså, man måste ju ändå tänka på vad man gör, man måste ändå ta ett större steg än vanligt för att liksom gå över de här två. Alltså de stod rakt framför dörren. Vi ska inte glömma de här. Kvällen innan vi sa till varandra, de här ska vi inte glömma. Jag sätter dem där, vi ska inte glömma dem. Glömmer vi dem? Ja. Båda två hoppar rakt över dem. Det är liksom jobbigt att gå över dem. Vi glömmer dem. Alltså så här, om vi hade haft barn. Vi hade varit såna här föräldrar som hade, alltså vi hade glömt våra barn. Typ lämnat in barnen på så här lekrum på Ikea och sen hade vi kört hem. Och det hade gått flera timmar innan vi hade märkt att fan, har inte vi glömt någonting? Men de här förstår i kontoret så länge. Den här också. Jag tog upp lite bröd och ost i morse från frysen. Och det har väl typ tinat klart nu. Mycket på senaste tiden. Alltså ångest. Men alltså det har blivit så mycket saker nu. I och med att vi har flyttat. Så kommer det hela tiden så här nya saker. Man bara, åh, men det här behöver vi. Det här behöver vi. Det som är mest pinsamt är ju att alla grejer kommer ju till samma ombud. Och det är alltid samma personer som jobbar där. Och det känns som att
Jag är där alldeles för ofta. Det här lilla paketet tänker jag att vi öppnar sen. Så börjar vi med det här jättestora. Det ser ju ut som det är liksom hur mycket grejer som helst. Men det är det faktiskt inte. Det är bara typ 3 eller 4 grejer. Siri, din svans är mitt framför kameran. Hej. Jag har köpt massa kattgrejer. Jag har snackat om det innan att vi ska ju ha kattlådan på ett annat ställe. Och så sa jag ju det att jag skulle köpa ny kattlåda och tillbehör. Vi har haft den vi har nu ganska länge. Och Siri, alltså så här, när hon ska gräva i sanden så gör hon aldrig det, utan hon klöser bara på plasten på lådan. Så hon har ju så här typ totalt klöst sönder den nu. Och den är väldigt sliten och behövs bytas ut. Samma sak med så här mattan vi har under som fångar upp sanden som ramlar ut. Vi har bajspåsar. De här kan man så här köpa för poäng man får när man handlar. Så det gör jag varje gång. Och så har vi en ny sån här matta som fångar upp sanden. Vi har en kattlåda. Den här är jättestor. Jag trodde inte den skulle vara så här stor. Jag kollar runt lite på olika. Och så hade de så här vanliga kattlådor. Och så stod det så här att de var ganska små om man hade stora katter. Och vi har stora katter. Men jag trodde att den kattlådan vi hade nu var också så här för stora katter. Men den här är typ dubbelt så stor. Men jag tror det blir jättebra. Så har liksom Siri ännu mer plats att röra sig i lådan. Så den här svinstor. Vi har ännu mer bajspåsar. Och sen så här kunde man köpa till såna här påsar som man sätter på lådan. Som man sätter på och sen så häller man sanden på det. Så när det är dags att byta sand så bara man liksom tar upp påsen. Och så blir ju heller liksom inte lådan skitig på samma sätt. Jag tänkte att det var väldigt smart för att när vi, alltså så här, vi byter sanden helt en gång i månaden. Och däremellan så här tömmer vi varje dag och håller sanden fräsch och fyller på lite och så. Det där känns inte så smart. Och så kollar jag på ett så här bubbelflaskgrejs. Oj, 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 oj. Men liksom så här, när det väl är dags att tömma lådan och ta ut all sand och så här, tvätta av den, så häller vi ju över sanden i en plastpåse. Så det är mycket smidigare om påsen redan är där. Plus att lådan håller sig fräschare längre. Så det kändes faktiskt som ett smart drag. Och jag märker här att Siri är jättetaggad. För är det någonting hon älskar så är det hennes kisselåda. Så jag tänker att jag ska fixa det här direkt in i badrummet. Du får inte använda den för sanden är du. Jag hann ju förklart 2 gardiner. Och det var ju gardinerna som skulle vara här för. Så de har jag så här hängt upp. Och sen så tänker jag att lådan ska vara här inne. För det är ett perfekt hål. Och den här tejpen. Gud vad du är intresserad, Siri. Du får faktiskt vänta tills jag är färdig. Den här var ju jättetrevlig också. För att där är... Alltså den här kanten. Den här vita. Går att ta av. Ah, öppningen är här. Så sätter man bara på dem så här. Och sen så sätter man på den vita runt om. Jag ska lägga ut den här mattan här. Alltså den passade typ perfekt. Det här blir skitbra. Oj vad mycket större den var. Än vad jag trodde. Jag får ta och så lägga ut denna lite så här mattan. Så. Och så kan man liksom så här stänga till den här. Så att de har lite privat liv där inne. Och man ser inte den lika mycket. Alltså jag ångrar typ att jag tog en sån stor kattlåda. Alltså den är svin. Stor.
Och alltså jag behöver typ så här 2 paket sand för att fylla upp den. Vilket jag inte ens har. Alltså jag vet ju att vi vanligtvis bara behöver 1 paket kattsand. En gång i månaden liksom. Eller 1,5 om man räknar med när jag fyller på. Men ja, det tar jättemycket plats också. Alltså det här känns inte som att det här var kanske det smartaste. Vi får testa och se och utvärdera vad katterna tycker och vad som liksom är smidigast. Om det inte funkar så bra så får vi bara byta till så fall mindre sen. I don't know. Jag vill heller inte säga att vi ska ha kattsand i hela badrummet. Utan jag vill säga att mattan ska kunna fånga upp det och att det liksom inte sprider ut sig så mycket. Vilket typ blir lite svårt nu. Men ja, vi får se. Vi får testa. Det här kanske blir jättebra. I don't know. Jag tänkte först att jag så här skulle slänga hela denna. Men alltså jag kommer behålla den. För att jag vet inte hur nöjd jag är med kattlådan där på toaletten. Det kanske blir så att jag ändrar det. Vi får se också lite vad katterna tycker. Vi har ju så här testat oss fram och tillbaka genom året. Alltså så här vad de tycker om. Typ vad de vill ha för sand. Vi har testat att ha 2 kattlådor. Ett tag hade vi 3. Alltså det funkar inte alls med Siri att ha mer än 1 kattlåda. Jag vet inte varför, för det är liksom det som rekommenderas. Men vi hade jättemycket problem med att hon kissade i sängen och i soffan. När vi hade 2 kattlådor och när vi tog bort det och bara körde 1 så försvann liksom problemen. Så hon vill absolut inte ha mer än 1 låda. Alltså Siri är lite speciell. Alltså hon ska verkligen ha allting på sitt eget sätt. Och man måste verkligen så här följa hur hon vill ha det. Så det har vi testat. Gick inte bra. Nu kör vi bara 1 låda. Funkar jättemycket bättre. Nu ska vi se hur det går med den här lite större. Och på det stället se om någon tycker om det. Åh, men jag behåller den i alla fall. För ifall det är så att det kanske inte funkar så bra där inne. Så har vi den kvar. Och så kan vi ha lådan någon annanstans. Jag är bara inte så här jättesugen på att typ ha lådan någon annanstans än på toaletten. För nu när vi har så här öppet mellan kök och vardagsrum så är inte jag så jättesugen på att ha liksom kattlådan i vardagsrummet. För då känns det som att den typ är i köket. Och det känns inte så nice att ha en kattlåda i köket. Så ja, vi får se lite hur det går. Alltså, oh my god, jag måste berätta för er vad jag såg. Jag gick och slängde soporna. Och så kom jag ner. Och så sitter det 2 ekorrar. Jag älskar ekorrar. Alltså det är typ min favoritdjur. De är så jävla söta. Och de sitter där på marken. På vår så här lilla grusgång. De sitter och äter. Båda 2 har så här typ en nöt i handen. Och bara... Jag var tvungen att stanna och titta på dem. Tyvärr hade jag inte mobilen med mig. För då hade jag filmat dem. För alltså jag var så nära dem. De satt liksom kvar så här. De brydde sig inte så mycket. Och så satt de kvar där sen när jag gick tillbaks från soprummet också. Men då kom det en skata som skrek som satan, så de blev jätterädda och sprang upp i träd. Jag håller på att utvärdera den här hörnan, om det här är en bra björkhörna eller inte. Vilken är jag på? Jag är på kyn 4. 2, 3, 4. Jag har påbörjat en ny virkning, för att jag gjorde faktiskt färdigt koftan som jag håller på med hur länge som helst. Jag kan ta och visa er ju. Här har vi den. Alltså den här, det här var ett... Ja, det här var ett projekt. Alltså, jag gjorde den här koftan helt på frihand. Inget mönster, ingen video, ingenting. Utan jag bara... Alltså allting jag kommit på själv. Ja. Det har tagit väldigt lång tid för att jag så här... Jag typ lagt ifrån mig den och sen så har jag så här tänkt på hur ska jag göra, hur ska jag göra den här delen. Alltså jag har typ velat utmana mig själv och velat komma på lösningar på egen hand och utan att ta hjälp av andra. Så då har jag liksom så här lagt undan den och inte virkat på den. För att jag har velat tänka på det helt enkelt. Men nu är den klar och den här blev ju inte jättesnygg. För det första så är den väldigt kroppad, vilket jag inte riktigt
tycker om. Vi kan se här, men alltså garnet räckte inte. Jag insåg det när jag hade gjort liksom båda armarna att jag kommer inte kunna göra en så lång kofta som jag har tänkt mig. För att garnet kommer inte räcka. Så har jag tyget innan. Jag menar garnet. Så den fick bli väldigt mycket kortare än vad jag ville. Eftersom garnet också tog slut så har jag inte kunnat virka liksom en kant runt om här. Jag hade velat göra en kant runt hela här och liksom så här runt om nacken. Nu är det liksom bara, alltså det här är inte så snyggt. Det här ser inte särskilt snyggt ut. Det hade varit väldigt mycket snyggare med en kant. Jag vill liksom att hela ska vara i samma garn. Så jag vill heller inte använda någonting annat. Och sen så är jag kanske heller inte jättenöjd med typ formen på armarna och ja, lite så. Men, alltså det är första grejen jag virkar på frihand. Och det här är det första klädesplagget jag virkar, tror jag. Ja, det måste det vara. Ja, man måste ju liksom börja någonstans och jag känner att ja, jag kanske inte kommer använda den här så mycket, men jag har i alla fall gjort den. Och jag har lärt mig jättemycket och jag kan utgå ifrån den här och jag tar med mig mycket till liksom så här nästa projekt och vad jag ska tänka på. Så det är den. Så jag har ju självklart börjat på ett nytt projekt. Och det här ska bli en tröja. Jag har gjort baksidan. En mesh-tröja ska det här bli. Så här är baksidan. Jag håller på med framsidan. Så de här kommer ju liksom så här sitta ihop sen. Och sen här på sidorna så kommer det bli varsin arm i samma liksom mönster. Så att det blir en sån här genomskinlig mesh-topp. Som man kan ha typ ovanpå sin bikini. Som är lite så här cover-up. Eller så kan man ju ha den så här som idag. Med ett vitt linne under. Och den här ovanpå liksom som en liten detalj. Och sen så tänkte jag, för det går inte åt så mycket garn till denna, att jag nu ska göra en matchande kjol. Så att jag har ett litet så här typ strandset. Jag tänker att det kan vara lite sött. Och det garnet jag använder, det är samma garn som jag har använt till koftan. Och tanken var ju egentligen att jag skulle göra en kofta av det här garnet också. Men jag köpte bara två kakor av varje nyans. Så jag vet ju redan nu att de här två kakorna kommer inte räcka till en kofta. Så då fick jag liksom så här, okej, okay, vad ska jag göra istället? Och så kollade jag runt lite och så hittade jag en YouTube tutorial på en sån här mesh-topp. Och ja, det går ju inte åt alls lika mycket garn till det här. Jag har liksom så här snart gjort mer än hälften och jag har inte ens använt upp en kaka. Så ja, jag kommer ju ha gott om garn över till att liksom göra en kjol också. Så jag tänker på, vad var det för alarm? Det kommer inte ens upp någonting, det bara lät. Alltså jag tror faktiskt jag flyttar över till soffan. Det är lite roligare att sitta där och sen så kan katterna ligga bredvid mig. Jag hann nästan bli färdig. Det enda som är kvar är att jag ska köra en rad med så här single crochet på denna. Och sen ska jag göra ytterligare en rad på den här. Och sen så är liksom hela framsidan klar också. Men vi ska åka och handla nu. Vi har handlat lite allt möjligt. Vi köpte de här till att testa i livestream som kommer alldeles snart. Vi ska ha bojare denna helgen. Så jag hittar de här från Umf. Chicken crispy någonting. Ska testa och se om de är goda. Och sen så köpte vi det här och vi har inte testat parmesansås till att doppa pommes i. Vi köpte även yoghurtbar. Så det är jag taggad på att äta. Kanske äta några i kväll. Kolla här. Jag hoppas de är goda. Så anledningen till att vi kör bojare den här helgen är för att vi har faktiskt köpt en dressing för ett tag sedan. Som vi tyckte såg god ut. Här. Den är ny. Från Johnny's.
burger dressing. Det var flera olika, men vi tog originalet så vi vill gärna testa den. Så har vi haft den nu i kylskåpet ett tag. Så det blir dags den här helgen att smaka. Alltså vi behöver hitta någonting att titta på. Så vi kan se tillsammans när vi äter. För det här börjar bli väldigt tråkigt. Men PO bara sånt. Framsidan. Färdig. Innan jag ska påbörja armarna så ska jag ta och göra lite jogwar. Tröjan har fått åka av. För nu har jag ätit både curry och jordgubbar ska jag äta. Och jag vill inte spilla på mitt vita linne. Okej, jag ska sätta ihop den först. Innan man gjorde armarna så skulle man sy ihop dem. Så nu sitter de här ihop i alla fall. Och så ska de ju sättas ihop här nere. Och sen kommer ju armarna liksom här. Sådär. Alltså i den tutorialen som jag kollade på. Alltså den var ju så här oversize. Men... jag använde mig typ av hennes mått och hon var väl typ så här en storlek XS. Och så la jag till typ 3 cm till. Så min är typ knappt en S. Och jag borde väl typ göra en storlek L till mig själv. Om den skulle bli så där stor. Så den är lite tajtare. Nu ska ni få se hur långt jag har kommit, för nu orkar jag faktiskt inte virka mer. Men man kan ju se nu i alla fall att det liksom är en tröja. Vi gör så här. Jag ska vara lite försiktig för jag har en lös tråd här. Oj. Så här ser den ut. Alltså jag tyckte den var snygg liksom bara så här. Innan jag ens hade fått på armarna. Jag funderar liksom lite på att kanske göra något liknande. Kanske lite annat mönster bara. Men typ utan armar. Men jag tror att det kommer att bli väldigt snyggt sen också med de här. Liksom så här lite oversized långa armar liksom. Men ja, här ser ni framsteget. Jag har ju nästan glömt. Jag skulle ju öppna det här paketet också ju. Det här är jag egentligen mer taggad på än vad jag var på kattgrejorna. Det är rejält inpackat. Det här blir det senaste tillskottet till mitt företag. Oh, jag fick en Lion White. Gott. Så jag har faktiskt köpt en sak till min kära kamera. Nämligen ett nytt objektiv. Detta är Sony EPZ 18-105 mm. Hur kul! Jag har ju bara ett objektiv till den här kameran som jag använder just nu. Jag skaffade ju den här Sony-kameran i början på året. Och objektivet som jag valde till är den här som ni ser nu. Och det är en sån här jättevid vinkel. Men ett vidvinkelsobjektiv är inte bra i alla situationer. Jag har saknat ett objektiv till att kunna liksom så här mest typ filma. Jag var lite inne på att jag skulle göra lite olika tutorials när det kom till typ virkning och sånt. Och jag spelade in med vidvinkelobjektivet och liksom så här, det funkade inte alls, man såg ingenting. Så där funkade det inte alls. Och sen så har jag lite annat som jag tänkte jag ska spela in. Och sen så tycker det är lättare att spela in liksom shorts med min kamera än med min mobil. För det är bara jättejobbigt att göra det med mobilen. Och då är liksom
ett sånt här objektiv också bättre till det. Plus mina livestreams. Jag har ju kört med min mobil och alltså det har fungerat helt okej. Okay, men alltså kvaliteten är inte det bästa. Och sen min mobil, mitt uttag till laddsladden har ju totalt gått till sönder så jag kan inte använda det mer. Så jag har ju en sån här laddare som man liksom lägger mobilen på. Och den kan inte jag använda när jag livestreamar för då sitter liksom mobilen uppe på ett stativ. Och jag måste ha mobilen på laddning för batteriet tar slut så himla snabbt när man liksom så här har mobilen igång på kamera hela tiden och kopplad till datorn så att den liksom filmar. Så jag tänkte att det här blir bra. Och jag ska försöka testa lite fram och tillbaks och få liksom kameran att fungera med livestreamen. Jag har inte riktigt tagit reda på hur det fungerar än, men det ska gå. Så ja, det ska bli spännande att testa och sen så kanske jag också kan använda den här lite mer till att fotografera med. Dock kanske inte detta är mitt så här favoritobjektiv att använda om jag ska fotografera. Då har jag ju liksom min Canon-kamera och mer mitt andra objektiv som är bättre till det ändamålet. Men ändå, man kan ju testa. Jag trodde faktiskt att det här skulle vara mindre. Det här var jättestort. Men ja. Men ja, det var i alla fall det som var i det andra paketet. Och med det sagt så säger jag hej då till er. Jag hoppas ni har tittat om vloggen. Så ses vi nästa. Hej då.